Grabbar alls, håller du på? Nej, det är brutet. Släpp. Drang! Drang! Släpp, det är brutet. Vänta där. Jag gjorde fan inget. Vad fan håller du på med? Börjar du bråka på invigningen av min krog? Jag gjorde fan inget. Jag tar det jävligt lugnt igen. Jag måste snacka med honom om han skyller mig pengar. Alltså, ni hade behövt klä upp er bara för min skull. Jag gjorde fan inget.